välkommen till Johanneskyrkan i Malmö. I Johannes evangeliet står det: Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Ja, så älskar Gud världen, att Gud inte kan hålla sig på avstånd, att Gud inte vill lämna oss ensamma. Det är kärleken. Att Gud vill vara hos oss, oavsett vad vi gjort eller hur vi känner. Också i tider av osäkerhet och krisberedskap. Världen är inte bortglömd. Även om det kan kännas så ibland, men världen är inte bortglömd. För så älskade Gud världen, att vi aldrig glöms bort och aldrig är ensamma. Gud är hos dig. För så älskar Gud dig. Gud var hos oss i oro och rädsla, i sjukdom och ensamhet. Var hos oss i glädje och solsken, i vänskap och omtänksamhet. Gud, var hos alla som lider just nu, av sjukdom eller utanförskap, isolation eller flykt. Vi ber om hälsa och kraft, uthållighet och hopp. Du, livets Gud, skänk oss liv. Amen.